jobbigt nog. Ja. Och det är väl också lite auktoritetstro med det hela, att politikerna är där för att tjäna oss och de har satt sig ner och tänkt på det här och kommit fram till det bästa. Så att vem är du att ifrågasätta dem, om du nu är så himla duktig på vilka lagar som ska finnas, varför blir du inte politiker och påverkar systemet och gör det inifrån? Man har en bias mot att tro att just politikerna är de goda, eller att de som man ska lita på. Och det är någonting som uppmuntras genom den svenska utbildningen, eller vad säger jag, skolningen. För i, ja, det är inte samma sak. I så här i en gymnasiesamhällsbok som jag har kikat igenom, när de går igenom så här samhällsekonomiska frågor som vad ska man göra åt arbetslösheten och liknande. Vem är det boken tar upp som man frågar som är med expertråd? Jo, det är politiker. Och det är ju liksom att vända helt och hållet på det, för politiker tjänar ju sina egna intressen. Deras, så att säga, även både deras funktion och deras incitament är inte att försöka ta reda på sanningen, utan att få röster. Det är vad de blir belönade för, att få röster. Men så de borde ha tagit upp och ställt den frågan till en samhällsvetare, en ekonom eller en sociolog. Och nu är jag ju lite generös till sociologen faktiskt. Jag tycker att de bara borde fråga en ekonom. Men de gör inte det. Nu kanske det har ändrat sig i senare böcker, men inte den som jag har kikat igenom. Ja, men det är ofta, förutom om man har turen att växa upp med någon förälder som egenföretagare och inte tycker att politiker och myndigheterna gör bra saker, så växer man ju upp med att om det är något problem i samhället så ska politikerna lösa det. Det är inte ofta man får höra att politikerna är orsaken till problemet. Och det vill de inte heller berätta. Nej. Det är därför som Riksbanken säger att de bekämpar inflation. Vilket är lysande faktiskt. Ja, vi kanske kommer lite långt ifrån vad vi börjar prata om. Ska vi gå igenom begreppet rättspositivism kanske? Ja, och varför vi kallar det vulgär rättspositivism. Det vi pratar om också. Rättspositivism är en filosofi som bland annat skapades av Jeremy Bentham. Och vad det handlar om är att de undersöker vad lagen är. Och det verkar som att en hel del liberaler använder ordet rättspositivist för just den här, vad vi har pratat om. Personen som menar att vad lagen är rätt. Men om man kikar på Wikipedia om rättspositivism så är det inte så som det är definierat. Men eftersom... Ja, det är vulgär rättspositivism som vi diskuterar. Ja, ordet har ju blivit förknippat med det, och varför kan vi inte fortsätta använda det, men att göra en skillnad mellan den riktiga rättspositivismen och den, så att säga, vanliga åsikten som väldigt många har, och det är vulgär rättspositivism. Ja. Och ett exempel på riktigt vulgär rättspositivism är att det var inte mord att döda judar, för att staten gjorde det var lag, det var okej, det var inget fel. På samma sätt är skatt inte rån, för att det heter inte det i lagboken. Och massa sådana grejer. Det är inte kidnappning och låsa in någon i fängelser. Och där har ju vi en skillnad, för att vi ser ju på, som liberaler så ser ju vi på vad som är rätt, vad som är, det ser vi väldigt mycket på vad som borde vara lag. Och enligt vår teori, vårt sätt att se på det, så allting som kränker våra individuella rättigheter är en form, eller det bör ses som ett lagbrott. Ja. Och därför så är skatt stöld. Ja, exakt. Och att döda någon är mord, även om det utförs av en stat och de har befolkningens stöd och det följer deras lagar, så är det, fast då är det ju att vad vi pratar om där är ju någonting annat än så att säga den faktiska lagstiftningen.
Så vi borde ju vara mer klara med att vi pratar om kanske mer moraliska begrepp. För det är konstigt att samma handling mellan två, samma två individer, att den är rätt och fel beror på inom vilken stat det görs eller när den görs. Att om det nu att spärra in en homosexuell, det är fortfarande okej i Saudiarabien säkert. Så då skulle ju en vulgär rättspositivist säga där är det moraliskt rätt att spärra in. Så vulgär rättspositivist är ju egentligen ganska likt moraliska relativister som säger att det vad som är moraliskt rätt och fel, det är liksom helt och hållet beroende på kultur. Eller vad de säger är att det finns ju olika aspekter, men en är ju att det är okej för att alla andra säger att det är okej. Mer. Så det behöver inte vara de två parterna som tycker det är okej, utan det är i större. Jag tycker att om två parter är överens om att göra en viss grej mot varandra eller vad som helst, så är det okej. Men om det är i en miljö där alla andra tycker att det är fel, så är det enligt den moraliska relativisten, då gör det fel. Ja, då gör det fel. Och det är ju galet i mina ögon. Ja. Det är galet på flera nivåer. Ja. Och det är ju om det är ju, det är det som är så galet, att folk vill gärna själva bli lämnade i fred när de gör någonting. Alltså folk som vill ha liberalisering för att spara på vissa specifika områden. Folk som tar droger eller någonting, tycker att det är fel. Jag har för rätt att göra vad jag vill med min kropp. Och sådär, varför ska någon ha att göra med det? Men samma person kan hysa väldigt icke-liberala åsikter i andra sammanhang. Vissa som tycker att det ska vara okej att röka cannabis har ju väldigt icke-liberala åsikter om vad man får göra med heroin. Ja. Att där har man ju någonting som passar in med diskussionen innan om när blir det så att säga i ens intresse att det börjar ifrågasätta lagen. Om man till exempel av en slump har kommit i kontakt med andra som röker cannabis och börjat röka det och tycker att det är skoj, då har man ju ett intresse att så här börja få förnuftiga åsikter, eller börja få en annan uppfattning än den som man blir matad av samhället. Och då blir man ju intresserad av att veta mer och ändra uppfattning. Ja, fast det är nog svårt att ändra uppfattning totalt. För jag har ju kompisar som röker på och så här, tycker att kan hålla med om att jag pratar om att alla droger ska vara att det ska vara fritt liksom, men och håller med om att jag får väl handla med den här personen om jag vill och så här, ingen tredje part ska komma och göra något annat. Men ifall man, de kan ju typ samma andetag tycka att en tredje part ska gå in och hindra någon invandrare från att komma hit. Ja, men det är ju för att de hade bara intresset av att ändra uppfattningen på just den punkten som berörde dem. Så det är, jag vet inte hur man ska göra för att få folk att ändra uppfattning totalt. Det är en gåta. Få folk att läsa fastighet kanske? Ja, kanske det, men folk vill inte läsa. Om man säger liksom, man diskuterar med någon, men läs den här boken, så kommer ingen göra det. Inte många i alla fall. Jag tänker mig att jag hoppas på att det verkar finnas en rörelse som man kan kalla skepticismen. Och den går ut på att ateister som vill försöka motbevisa alla teister om att Gud faktiskt inte finns, att det finns. Och alla de har mer eller mindre en sån här inte vetenskapsbakgrund, men de är vetenskapsentusiaster. Vilket innebär att om man vill försöka få någon att läsa något, så kan man först vända sig till de här. Ja, för de har ju redan läst en del. Ja, och då borde de ju kanske känna igen sådana argument som att det här är faktiskt vad forskningen säger om en viss sak. Och det finns ju en hel del ekonomisk litteratur som visar att en del statliga regleringar är jättedåliga. Och det är ju, och om man kan fortsätta på det spåret, så kommer man i slutändan kanske få en kultur i samhället att det här är till exempel en meta-undersökning
av vad de flesta ekonomer eller sociologer eller moralfilosofer tycker i det här ämnet. Och så kan man, och så kanske man kan peka på att ja, men nu faktiskt så här, bara som en första grej, att det här är en vetenskaplig artikel, du borde läsa den för att den kulturen säger att man ska lyssna på dem som skriver sådana artiklar. Mm, så man ska börja med, jag vet inte, vetenskap och folkbildning och få dem att, ja, eller att de kommer ju kanske sprida idealet att man ska, att man ska. Fast är de inte redan lite, fick inte Liberala partiet många röster på deras forum och sådär, att det redan är Mensas forum, så Mensas fick Liberala partiet väldigt, eller fick de oproportionerligt många röster. Jag för mig att det var på Woff också, men det är kanske bara minst fel. Kanske där med. Woff har ju oproportionerligt många anarkokapitalister på sitt forum. Ja. Kanske bara de som orkar sitta och skriva. Ska vi ta och avrunda? Ja, det är nog dags. Jag tror vi gjorde det innan också, men vi kan försöka igen här. Jag vet inte om jag har försökt avrunda. Jag har bara pratat på. Ja, det finns ju många anledningar till varför folk tycker att den lag man har är rätt. Och det verkar finnas många anledningar till att det är väldigt svårt för en att ändra den uppfattningen. De flesta incitamenten man har talar för att man inte ska ändra uppfattningen. Och det är därför som vi har kvar det här samhället vi har. Ja. Med politiska lösningar som byggdes upp för 100 år sedan och som fortfarande finns kvar. Så det är, jag vet inte, man får uppfostra sina barn och vara ifrågasättande och nyfikna. Och det kommer ju vara möjligt så länge inte Wikströms barnar kommer komma igenom. Ja, shit alltså. Då flyttar jag. Om jag skaffar barn och det går igenom, då flyttar jag. Ja. Eller kanske borde flytta innan dess. Ja, för det kommer ju vara väldigt svårt för dig att flytta, för att om du har barn med dig så kommer de vilja veta. Ja. Så att du inte får flytta. Jag får flytta till något seastead nu. Ja. Det kan bli någon annan podcast om seasteading, men ja. Nu är det dags att rulla av. Jag är jävligt hungrig. Vi får tacka för oss. Ja, del 2 här, klart. Ja. Hej då.